Välkomna tillbaka till en ny vecka. Det är den 12 december idag och det är ju dags för lite mera kalenderöppningar då. Så att sätt er till rätta. Nu kör vi. 12:an här för mig var hos skridskobanan någonstans. Det var så här där. Och så här fint i isen, du vet. Så den öppnar direkt. En brandbil. Då kör vi denna. Och vi har nummer 12 här. Och där var det en ängel, tror jag. Och det var nästan lättare att se upp och ner, för nu såg jag att 12 var här uppe. Låg upp och ner. Så. Här har vi en liten vit. Då är det en vaniljtryffel. Kan jag hitta 12 här också? Ja, jag gjorde det. Där har vi den. Vi kan bara kolla så att det inte var 21. Då hade det blivit fel. Och där var det en liten ja, chokladis i papper. Och sen har vi den här. Då har vi 12 där. Och ett litet kinderägg. Då så. Då kör vi Kaja, va? Alltså, nu är jag jättespänd. Nu har jag tagit bort allt. Vi håller på och röjer här. Och jag har hängt alla på en galge i sovrummet. Varför låg jag överallt? Då ska vi se. 12. 12. Kaja Sparkly Nights, och så har jag inga glasögon. En eyeshadow pencil. Den. Oh, wow. Ser ni? Men hjälp. Åh, vad fin. Nice! Det var jättesnyggt. Det är sådana här saker som jag tycker är så mysigt. Att det är så här lätt att sminka sig. Det kan bli succé. Men okej! Ni vet ju. Dags för dem där. Och då får ni alltså flytta lite närmare. Så jag går väl och hämtar er igen då. Väldigt springande här. Men det är värt det. Håll tummarna nu. Där är 12. Så nu kör vi då. 300. 100. 90. 390 och 100. 100, 300, 390, 100 och 90. Det är lite snålt med vinster, måste jag säga. Då kör vi denna här och då ska vi se. 12 är där.
snö och mörker dessa dagar. Inte konstigt att många till solen drar. Nej, det är sant. Då skrapar vi fram. Håll tummarna. Där blev det klockor. Då ska vi se. Då har vi två klockor också. Ja, det blev ingenting idag heller. Men det var en riktigt fin glittrig penna jag fick ifrån Kaja. Jag hade en kär tittare på gårdagens skrapningar som talade om för mig att jag hade missat att skrapa en lucka på trisskrapet. Så jag flikar in med just det trisskrapet här. Så då blir det som en extra liten, men vet jag, kanske har missat världens vinst. Hundra, 500, 90, 100, 590. Alltså ingen vinst. Nej. Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera, klicka på klockan och så syns vi imorgon igen. Och vet ni, då är det någonting speciellt. Det är Lucia. Glöm inte också att kommentera om ni vill se att jag sjunger lite live. Antingen redan imorgon eller den 22, de dagarna jag är ledig. Eller kanske några låtar imorgon och några låtar den 22. Ja, som sagt va. Var lite fritt. Det blir spännande att se. Jag håller på att träna lite nu då. Utifall. Det var allt för idag. Hej då! I'm on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go out.